Så god dag, Sylvester heter jag och välkommen till experterna. Rolande, your man vex vegetate boy. Shoot one. See my gun will evaporate boy. Leg on that. See how it sound. Level that down to the ground. Love at that. You don't know, best of the best. Pretty girl, only per body and only per breast. Physical. Ja, det är ju fint väder också. Och jag tycker det är jättetrevligt att få vara med här och se. Vi är i Tessinparken just nu, men vi ska väl röra oss omkring lite och titta på hur livet går till här. Och vi får berätta ett och annat. Ja, min familj har ju gamla anor här på Östermalm. Jag vet ju att du har spenderat mycket tid på Östermalm också. Du har ju visat mig områden och saker som jag inte visste fanns. Men jag tror jag vet ganska bra. Vi har liksom letat i soptunnor här i 150 år lite drygt. Så det är många generationer som har gått här och stött omkring. Och levt på andra sopor. Mm. Och det är väl inte vilka sopor som helst ändå på Östermalm. Det är inte som på Söder. Nej, det är ganska hög standard på soporna kan man säga faktiskt. Mm. Så. Jo, den här parken, den upprättades för 375 år sedan, en vanlig förmiddag, tisdag, av greve af Frodenqvist som anlade parken eller var dess grundare. Och han kom ju härifrån Östermalm, precis som namnet förteller. Så vi har ju träd här som är över 1000 år gamla. Ja, nu är vi i Tessinparken som de tre bröderna Tessin skapade. Och de hade en slags tvillingrelation med varandra. Men det där tror jag du vet lite mer om och kan berätta. Ja, som jag förstod det så var det lite den här liknelsen som jag försökte dra. Trillingnöten, när man får det bästa av allt. Det kan lika gärna vara som kinderägg också. Och det var ju mamman, son och dotter. Och alla hade ju olika preferenser så att säga. Det var någon som gillade chokladen och någon som ville bara jävla ha någonting att leka med. Och det är kinderägg, det är choklad, någonting att leka med. Det är ett överraskning. Och något man kan leka med. Ja, men så var det någon överraskning ja, också. Ja, och det var den här smällen som man fick om man inte byggde ihop grejen på rätt sätt. Kan det gå så? Ja. Men jag gillar chokladen. Mm, jo då. Men jag gillar leksaken. Ja, det är ju säkert elände. Ja. Fram, nu kommer det hästar i ditt hus. Åh, titta här. Här kommer östermalmska hästarna från det här palatset. Här kommer de i skritt. Jag måste fråga, är det här skritt? Här är trav. Här är trav. Men kan vi köra galopp då? Nu vill säga galoppen. Ja, men det är det här kungliga stallet de kommer från, de här hästarna. Han har myggen. De har ju använts i demonstrationer, bland annat när almarna skulle rivas. Så var det de här hästarna som red ner människor sådär, och bara skövlade. I alla fall en sak jag gillar med Tessinparken är ju att det är många regnbågsbarn här. Men det har ju en anledning. Det är ju för att Tessinbröderna hade sin trillingrelation som var pansexuell. Och det var de som... Det är faktiskt en skylt från den tiden. Okej, det är alltså det, så, det är det P står för i det här HBTQIAP. Ja, pansexuell. Det är... Ja, det är det. Okej, man älskar allt som rör sig. Ja, det är väl så va? Mm. Nu står vi i en... dryckesfontän. Ja, precis. En dryckesfontän. Och här kunde man fylla på med lite vatten när man behövde. Och de fanns ju ända in på 80-talet funkar de, vet jag. Kanske en bit in på 90-talet någonstans. In på 90-talet, absolut. Det gamla stan tror jag att det fanns. Ja, den här säkert också funkade säkert på 90-talet. Det tror jag. Men inte så mycket på Söder. Och inte så många i förorten. Nej. Det fanns ju, när man inte hade tillgång till de här klassiska dryckesfontänerna så fanns det plank. Mm. Träplank med hål. Och så då fick man ställa sig ner på knä och så där öppna munnen och så sticker det ut någonting ur planket där och så blir man helt sprayad i hela facet. Och jag vet aldrig vad det var som hände, men det var alltid en överraskning i alla fall. Du var törstig efteråt. Alltså, vi frågade experten. Varför ska du se det? Ska jag säga så här att... Han är expert på allting utom allting. Alltså så här, om
Det vi skulle göra nu, det var att få mycket lyckad. Jo, det, ja, jag förstod vad som skulle hända. Jag undrar varför. Men bara för jag vill det, okej? Okay. Ja, det är du som... Nej. Han har inte sett till. Vi vill göra okay. Det för att det är en weird sak som passar in. I Östermalmsexperterna. Ja, just det. Ja, vi är på Östermalm. Är det här färska? Så att vi symboliserar bröderna Tessin och du är yngste brodern. Och då var det slicka R som gällde. Måste jag göra det här? Ja, alltså vi har ju valt ett R som inte sitter på något konstigt ställe. Så att det här är inga... Men det går någon sån här insekter. Måste jag slicka på insekten också? Helst så om du ska verkligen göra som de gjorde, då ska ju den där in i munnen. Zooma in på insekten. Som jag har förstått att det är väldigt mycket protein i de här insekterna. Men den har verkligen lagt ägg. Nej, den borrar sig in nu i Mikas ben. Och skapar ett hålrum här inne vid skelettet där den lägger sina ägg. Har du fixar det. Du fixar det där, Fredan. Ja. Han tog Fred. Men det är den här som ska slickas. Den, eller den. Du får också välja. Ja. Vill du slicka den här geléiga? Det är det här som blir mer svart och svart för varje år som går. Eller ett födelsemärke. Kan vi köra det? Det är inget födelsemärke. Mera. Där satt den. Vänta, jag börjar bli lite hård. Ge lite till här. Nej, men nu får alltså, när Helena missade det. Ja. Hon missade allting. Du måste göra igen. Alltså Fredan, du måste göra igen. Vänta, jag ska bara... Jag kommer ihåg med han med cykeln och börja tagga. Alltså, den är här. Den har flyttat. Den har bytt placering. Nej, fortsätt. Men Fredan, vilken av de här väljer du att slicka? Av gubbarna? Ja. Uff, det är en hel samling där. Jag vet vilka jag skulle slicka på. Måste jag bara slicka på en? Kan nej. Inte slicka? Kan jag inte ta alla? Du får välja dina tre favoriter att slicka på. Helst så ska Mickes ben vara blött av din saliv innan vi går här. Alltså, den där gillar jag. Mm. Det där är en donut, så den kan ju vara rätt god. Det är thug life. For life, bra. Farsan fick ju stryk när han gick i skolan och det här... Nej, men det är inget fel med att få stryka föräldrarna. Det är fan till alltså. Nej, men min farsa fick inte stryka föräldrarna, men fick stryka av sina skollärare. De brukade, han får lägga upp fingrarna på så här... linjaler. Ja, stållinjaler. Bam! Ja. Bam! Slå på knogarna. Så gjorde de på morsan för att de skrev med vänster hand. Ja, min farsa. Ja, men så ska man ju göra med vänsterhänta människor för att de ska lära sig. Det blev ju dubbelhänta. Det var ju rätt, ja. För det finns ju ett, jag vet inte om ni vet vad vänster heter på latin? Jo, det heter left-handed tutorial excavation branch orange. Det här är inte latin. Joel kanske vet vad vänster heter på latin. Deranio. Vad säger du? Deranio. Sinister. Jaha. Så det betyder att vänsterhänta människor är onda. Ja, men ni vet vad left hand path är för någonting? Ja, ja. Ja, men det här har ju med ondska att göra. Ja. De fyller sinister. Men är det någon som... Alltså, dexter, höger hand, det är ju den rätta handen. Den rätta handen och den onda handen. Vad sa du? Dexter? Ja, så är det på latin. Sinister, dexter. Oh, alltså det är ju en helt ny dimension. Ja, jag förstår. Till Dexter. Ja, jag vet att jag kollade aldrig Dexter, men det är ju seriemördare Dexter. Ja. Så han gjorde rätta, så att säga. Det betyder rätt. Dexter, sinister, ond. Man med dina konster. Kan du komma lite närmare mig? Kan väl. Så. För jag vet ju att du håller ju både yogakurser och sådana här mindfulness-grejer. Så att vi rör vid varandra. Ja, nu då. Men för du har ju hållit på mycket här. Du har tjänat stora pengar i parkerna här. Mm, jag har tjänat grova pengar på de här mindfulness. De som bor i funkishusen och lite överallt. För de vill ju... De har grova pengar och rör sig med. Det är inte. Alltså jag tjänar grova pengar i parken. Ja, och det kan vara lite svårt. Nu har vi ju en jävligt speciell fågel över oss här. Och det är inte bara en av dem, det är flera stycken. Mm. Där är järpgårdsfåglar. Ja, jag ser järpgårdsfågeln där borta. Men han är förföljd av en annan fågel också. Och jag vet inte. Det är de gökherrarna och de är inte leka med alla gånger. Nej. Det är ju en
invasiv art som har typ tagit över stora områden här på Östermalm. Mm. De käkar ju upp, talgoxarna har ju blivit uppätna av de här rakt av. Och domherrarna. Ja. Ingen har ju sett en domherre sedan 80-talet. Nej, men det är som de kom in. Ja. Så det är så, ganska allvarligt faktiskt. Man pratar inte ens om det. Nej, för de här som du pratar om, de kommer ju direkt från Mellanöstern upp hit. Som kommer med klona och bara fångar upp mina tomburkar. Jag lite så att inte jag bra. Det här är ju alltså hus ifrån den gamla tiden och det är så kallade funkishus. Och ja, jag tror inte det är några hyreskåkar. Jag tror inte det tvivlar på inte här. Jag kan säga så här, på Östermalm där pallar man inte en hyreskåk. Men man kan ju säga så här i alla fall, vilket vackert väder det är. Oh, oh boy. Oh boy, vilket vackert väder. Solen skiner idag. Oh boy, inga tunga kläder. Behövs, och det gillar jag. Så upp och hoppa, det är sol idag. Och en sån dag kan man. Snubben, så skulle jag kunna göra, fixa allting mycket bättre. Jag har en present också och titta uppåt här. Det här är min present till dig. Wow!